Jag tycker att man har två stora ansvar som designer. Dels har man ju ansvar att lära sig om material, eftersom det spelar så stor roll. Så du ska lära dig om vilka material som har låga utsläpp. Och att dina val spelar jättestor roll. Och då är det både materialen, men sen så måste du designa för hållbarhet. Du måste designa för återvinning och underhåll. Så välj sådana material som går att underhålla. Och en design, ett utseende på funktioner som går att underhålla. Återvinna sen senare. Det andra är att designer är kreatörer. Och jag tror att kreatörerna är de enda som kommer kunna visualisera den här bilden utav den gröna framtiden. Kunna måla upp den så vi vet hur fin den här världen kommer bli. Och det är lite vårt ansvar. Jag får ju tampas med det hela tiden att det ska vara överst. Forms follow planetary boundaries. Det är inte så att utseendet kommer först. Sen själv med det sagt är utseendet superviktigt. Men planetary boundaries kommer först. Och sen så ska vi designers lösa att göra det supervackert och funktionellt efter det där. Det är liksom förhållningsreglerna. Jag tror inte klimatproblemet, många av de lösningar som behövs där är ju inte rocket science. Det är bara att vi gör det lite krångligare. Tänker till lite i varje steg till en början. Alltså för att minska utsläppen med 50% så är det inte rocket science. Då finns det lösningar. Målet med att rita den här bänken var ju självklart då att följa både mina hållbarhetsmål och även Vestres. Så om jag säger follow planetary boundaries så är det ju att vi ska ha material då med så låga utsläpp som möjligt. Och sen så vill vi ha en stark konstruktion med så lite material, men den ska tåla väldigt mycket slitage och hålla väldigt länge. Och det sammanfaller ju tydligt med Vestres tankar också. Så det har varit otroligt roligt att arbeta med det tillsammans.